God dagens allesammans och välkomna återigen till ett avsnitt in i flygen. Och här står jag i en passage, alltså det är en hall som är mellan de två sovrummen i den absolut äldsta delen av flygen. Så det här är ju alltså den stensatta kalkstens original flygeldelen. Idag så ska jag faktiskt visa någonting som jag inte tänkte visa, men sen när jag googlar runt lite på det så finns det inte jättemycket av den här typen av videos här på nätet. Och då ska vi blicka upp mot taket. Det här är ett väldigt, väldigt gammalt och skruttigt liksom limfärgstak, säger man. Det är en typ av färg som man använde förut och den finns även nu med. Men för att kunna måla på den här eller få fram någon annan yta så behövs den här färgen tas ner. Och vi har gjort det i de andra två rummen, alltså sovrummen. Det blir galet fint. Det blir liksom som att det nästan är vitsåpat taket. Så det blir jättebra. Men det finns lite olika knep för att få ner det här på ett bra sätt. Jag ska visa det som har funkat för oss här. Men man kan nog och behöver nog liksom jobba fram sin egen metod just för era specifika tak där hemma. Men ett bra sätt att se att det är liksom limfärg, det är att man kan gnugga lite, då lossnar liksom färgen och du blir vit eller vad det nu är för kulör. Eller om man drar så här så kan man dra bort den och att den liksom verkligen nästan lite luckras upp när den blir fuktig. Och hur man brukar göra annars, om man läser lite instruktioner, så ska man först skrapa, eller om den sitter väldigt hårt så kan man ta en roller eller en pensel eller vad som helst med tapetklister och dra på, för det luckrar upp färgen. Men här har det funkat med bara vatten. För sen ska du ändå tvätta taket med bara vatten. Ingen såpa eller något annat reningsmedel, utan bara rent vatten. Och jag har köpt en sån här, kolla. Som går så här, bara för att jag inte vill stå med en svamp i taket. För att jag har kört nu ganska mycket och får så jäkla ont i axlarna. Men den här funkar bra. Kan man stå här nere, jobba med axlarna lite liksom nere och få en bättre arbetsposition, orkar man mer också. Så det är väl bara att dra igång och skrapa. Och sen så ska jag också säga att alla avsnitt är ju med mat. Men det här avsnittet blir inte riktigt med ett recept. Utan det är en produkt som jag kommer släppa längre fram. Som jag hade planerat för att filma idag. Men jag behöver tweaka lite grann på den. Så jag kommer inte släppa. Men det är en produkt som jag vet att många där ute kommer älska. Och det kommer ni få se i slutet av avsnittet vad det är för någonting. Och det blir också en pizza. Degskalkulator, alltså en ny pizzadegskalkulator i samband med den här släppet av den här produkten. Så glöm inte att kika på det i slutet av avsnittet. Och jag tror att det är bara att bita i och börja skrapa. Så får vi se hur lång tid det här tar. Skrapat en gång och jag använder en spackel, och det här finns ju massvis med olika verktyg, men det här har funkat rätt bra för mig. Den ger liksom bra kraft och man kommer verkligen nära taket när man skrapar, vilket har varit en fördel. Och nu ska ni absolut skrapa en gång till gärna. Nu är det ju liksom borta, men jag har ju bara skrapat från ett håll, så gå från andra hållet också och skrapa, för ni kommer att ha nytta av det. Ju mer färg ni får ner nu, ju kortare tid kommer ni behöva liksom skrubba och tvätta det här taket. Och spara mycket tid faktiskt. Och skrapa nu bara liksom. Få bort det så mycket som det bara går. Och testa åt ena hållet. Går inte det hållet, så testa åt andra hållet. Och sen så testar ni åt det tredje hållet. Då brukar det liksom lossna det mesta. Så att ge er an att skrapa. Och skrapa gärna liksom en bräda åt gången så att ni har kontroll på läget. Samt plocka bort alla ytterligare spikar och nubb som kan sitta i taket om det nu har varit det. När ni väl skrapar, så ha med er en hovsång eller en tång av något slag. Hammare eller vad ni nu vill göra.
Så ta bort det med en gång, för annars kommer ni ta bort det. Och då när ni tvättar taket så kommer ni ha sönder själva tvättsvampen. Som sagt, det här är bara en liten skrapa. Har ni bredare tak? Jag tycker att det här funkar bra, för då får man verkligen tryck. Och inte ha det någonting på skaft, för då blir det lite wobbligt. Så det här funkar bra. Så nu ska jag bara köra en vända tillbaka. Och sen så ska vi börja tvätta taket. Nu är det skrapat och klart. Alltså det är ju... Oj. Det blir ju aldrig klart, utan du kommer kunna skrapa i liksom en oändlighet. Men nu så ska vi börja tvätta det här. Och då brukar jag göra så här nu. Jag ändrade taktik från första rummet till andra rummet. Första rummet så gick jag över hela taket. Tvättade. Skrapade. Och så gick jag över igen lite grann. Andra rummet så tog jag bräda för bräda och gjorde färdigt liksom hela brädan innan jag gick vidare till nästa. Och det hade jag faktiskt en fördel i. För det visade sig att gå mycket, mycket snabbare att göra så. Och det kanske har med att vattnet liksom verkligen får verka också. Jag ska testa här på en bräda här. Ska ni få se hur jag gör. Gör så här kanske. Ta den här till exempel. Nu är det bara vatten som gäller, inget annat tjafs. Framförallt ingen såpa eller något sånt där. Och jag tycker som sagt att det har gått väldigt bra att bara köra vatten. Och inte den här tapetklistervarianten liksom. Och i och med den här tekniken med den här lilla svampen så har det funkat bra. Nu ser ni här, det blir rent. Men... det händer inte så mycket. Men vad som händer nu med vattnet är att vattnet absorberar in i färgen så den mjuknar upp lite. Så ska ni få se här nu. Och då alltså, vad som händer med färgen nu är att vattnet absorberar in i den här limfärgen, vilket gör att den blir liksom mjuk och formbar och liksom enklare att skrapa bort. För den här satt ju fast helt och hållet. Och nu är den ganska mjuk. Så det är bara att börja skrapa bort det här. Och har du ett gammalt tak som det här är, ett väldigt gammalt tak, så är väl taket antagligen ganska torrt. Vilket gör att vattnet suger in i brädan ganska snabbt. Så att det är liksom lite varierande hur mycket vatten man behöver föra på. Men som ni ser nu, så det här satt ju stenhårt förut. Och nu lossnar det väldigt, väldigt enkelt. Och som ni ser nu, det här satt ju stenhårt förut, men det lossnar ju väldigt enkelt nu. Så kör man bara så. Får man gno. Och det här är ju livet med gamla byggnader. Det ska inte alltid vara enkelt, men resultatet av det här kommer bli helt magiskt, kan jag lova. Och det gör ingenting här. Här kan du ju liksom också skrapa med fibrerna, mot fibrerna och även tvärs över så här. Det är liksom lite känslan och det beror på hur färgen sitter, så testa jag fram där. Och återigen här att försök skrapa bort så mycket färg varje gång. Nu ser ni här att det är ganska mycket som är borta. Men det är fortfarande rätt mycket som är kvar. Så då kan man gå på med ännu mer vatten. Och det jag märkt här, hade man gått vidare nu till nästa bräda, då hinner den här torka. Och då har man inte fördelen med att man redan har blött ner den en gång. Så därför väljer jag att köra en bräda åt taget. Och sen när man har tagit bort lite av färgen så kan man faktiskt gno lite grann. Ordentligt liksom. Så man får in vätskan. Rejält här nu. Då bör man bara göra det här kanske två gånger. Tre gånger kanske. När man är riktigt duktig så är det bara två gånger.
Så där. Galet fint blir det. Och nu går jag vidare och gör så här på varje bräda tills hela taket är rent. Därefter så tömmer jag vattnet såklart, men tvättar hela taket 2 gånger till och byter vatten däremellan. Och sen går jag från ena hållet åt ett varv och sen byter jag vatten, så går jag tillbaka åt andra hållet. För att ju längre jag kommer med tvätten, ju skitigare blir ju vattnet och ju mindre blir det ju rent på taket. Så att om jag byter och går åt andra hållet så tror jag att det pendlar ut någonstans där. Och nu är det ju så att det är bara skrapa åt vilket håll ni känner för. Alltså prova er fram, det finns inget rätt eller fel där. Med fibrerna, mot fibrerna och tvärs över liksom. Det har ingen betydelse. Sen kan man låta det här vara. Vi kommer låta det vara. Vi tycker att det blir som så här ett typ vit såplutat golv. Eller tak blir det ju. Men man såpar inte taket med så 200 år gammal. Sjukt fin som vit matt nyans på de här takerna. Och det kommer få vara så. Och vill ni behandla era tak som ni har tvättat rena från just limfärg, så kan ni ju kolla med eran färghandel. För att man ska tänka på vissa saker när det kommer till behandling. Du kan inte använda vilka färger som helst när det väl har suttit en limfärg i taket. Och jag hoppas att ni har lite tålamod med mig när det kommer till mina byggavsnitt. För att så här är det, att ni får ju följa med mitt liv här på gården. Och just nu är det mycket renovering i den här flygen till alla gäster som kommer till sommaren. Och mat blir ju också såklart. Och framförallt så kommer jag snart börja skriva en ny kokbok, vilket jag tycker är väldigt kul. Och glöm inte bort att prenumerera på kanalen och likea det här avsnittet så att flera har möjligheten att se det. Det gör sjukt mycket i det stora hela, för min del i alla fall, om ni orkar med och göra det. Hade varit jättesnällt. Sen så skulle det vara en matdel i det här avsnittet, men som sagt, jag är inte riktigt klar med produkten som kommer komma småningom. Men jag vet att ni kommer att älska det här. Det handlar just om pizza och pizzadegskalkylatorn ihop med en produkt som jag tagit fram här på Gotland. Så glöm inte bort att kika in där nu, en liten teaser som kommer här i slutet av avsnittet. Tills nästa gång vi ses så prenumerera på kanalen. Ta hand om varandra. Glöm inte heller bort att skriva om det är någonting som ni vill se mig göra framöver. Eller någonting ni behöver hjälp med i era bygg- eller matprojekt där hemma. Nu får ni hitta på någonting annat snart, för att jag ska fortsätta tvätta taket så det blir klart någon gång. Ta hand om varandra. Vi ses snart igen. Hej då.